Kemi, står vi här på steampunken, ska jag hoppa ner här och ta lite block ihop. Och nu får vi egentligen köra en bana där det är bara du och jag. Mitt namn är Bert Karlsson, nu kör vi. Welcome to Bert Karlsson. Bert Karlsson showet, det var jag. Jättelava, de är laveful. Jätteloveful. Åh, men jag fick gjort som jag ska täcka över den här lavan med. Jag hatar åsbränna, jag står och skriker i örat. Men jag vet. Först så tänkte jag, ska man köra något speciell challenge? Typ så här, bara Wand Challenge inspirerad av Kära Rulig Gaming. Men ja, du. Jag hann inte tänka. Nej. Nej, så kan det vara. Ja. Jag har fått... en till åsbergare. Du har 64 sådana här. Har vi någon kul? Oj. Då är det verkligen värt att kolla in. Ja, grejen är att han står ju aldrig stilla först. Jag ska bygga in han så han står stilla. I know. Först ska han stå stilla och sen ska jag titta i hans kropp. Men han måste verkligen stå blickstilla. För han kommer springa. Spring inte, Åsberg! Stå still. Gå in där nu. Åsberg. Okej, då kör vi här då. Så. Oj! Zombie invasion. De har lucky blocks på sig, så det är bra. Ja, då måste jag göra mitt svärd jättefort. Ja, precis. Vill du ha svärd? Jag har. Okej, bra. Finns det någon pickaxe hos Åsberg? Jag har inte kommit så långt än. Nej, okej. Jag gör det här. Jag har ju den här. Jag ska mörda lite zombies, tänkte jag. Ja, jag hör hur de gurglar utanför. Ja, akta block och så bara. De är typ... Har någon hos dig? Ja! Kom här! Men jag fixar det. Men det var bara att han spånade när jag var inne i inventoriet. Men jag fick inget lackerblock av honom. Äckligt. Vart är de... Alltså, här står han ju! Ful. Det är en jätteliten bebis som kommer upp på trappen. Hej, ditt huvud vill jag ha. Vilken annorlunda dialekt jag fick. Upp på trappen. Kommer du fule? Ska jag ta ditt huvud? Vart här är armor David förresten. Hans huvud försvann. Jag fick något där. Fire sword. Här är din armor. Jag fick... min armor. Ja. Precis under mig. Jäkla apa. Åh nej. Akta dig. Ja, de får vara där, David. Kolla. Nej, det kommer upp David. Åh, jävlar. Nu är det verkligen invasion. Åh, ended. Nej, men det var ju ändå... Jag fick inget bra. Jag fick bara poison. Okej, nu sitter vi vad vi har runt i vårt lilla område. Vi hade åsbergare i andra huset. Ja, okej. Okay. Nej, men... Rabbit mode. Woo! Woo! Ja, det är dags att hoppa. Roligt. Dags att hoppa. Det är kanske inte så jättebra. Nej, men de här åsbergarna var bara skit. Bajs åsberg. Silk touch bok. Det vill man ju ha så här i Luck Islands. Vilka skitgrejer. Nej, shit. Okej, okay, ska vi göra... Jo, men visst hade vi ores där ute, va? Ja, jag har tagit... Vill du ha skor? Via skor? Ja, tack. Det vill du faktiskt. Jag gör... Okej, vad bra. Då gör jag... Jag vet inte vad jag säger längre. Nej. Men då finns det jättemycket diamanter där då. Nej, alltså jag har ju tagit dem. Ja, precis. Ja, och då fick jag så att kunna göra fyra dias... Eller fyra dias skor, ja. Gör fyra dias svärd. Exakt! Nu har jag fått tips från tittare som jag redan visste om. Men det var någon som skrev på min förra Luck Islands video att man kan sätta eldsvärdet i offhand. Ja. För att kunna högerklicka enkelt. Och visst kan man göra det. Men det löser ju inte problemet med det här med maten. Jag vill ju ha maten för att kunna äta snabbt. Där fick jag en pil. Ja, och sen så kommer det bli att du kommer ju spruta eld i alla fall. Exakt! Så vad man än gör så funkar det inte för min del. Eller jag, så här som jag gör nu funkar ju. Jag har maten i andra handen. Du får komma upp till mig för att göra. Mycket pilar. Du är där uppe, ja. Det är någon som kastar slime, Kim! Ja, jag tror det var du som slimade dig. Nej, jag har inte slimat! Nej, du har inte gjort någon slime-video på YouTube. Speedmining! Okej. Hur funkar det då? Varsågod, här. Okej, nu missar du dina skor, men okej. Speedmining! Du missar dina skor, men ja. Jag har skorna där. Jag står där, ja. Tack. Bra. Ja, men det här är skitbra, nu. Det nästa som man kan tro att det är blessed mode, förutom just det, zombiesarna i början, ja. Aj! Så blir det när man öppnar upp sitt hemmar. Kam. Det är någon som är ute efter mitt blod. David, vill ha hjälm, David? Ja, tack. Oj, här. Jag måste sänka. Ja, det är mycket klaffs alltså. Är personen... Den är där uppe! Nu ser jag! Jaha! Klaffs! Inte konstigt att de går och träffa lätt då. Tack för hjälmen. Det var jättestort. Varse? Hur gör vi det här då? Ja, alltså... Det här. Ja! Det gick ju bra. Det var skakad på huvudet bara, nej. Nej, det blir svårt där, för jag har ingen pilbåge. Alltså det ser inte ut som att man hugger. För man rör inte på handen när man hugger. Nej.
Och så kliar ögat. Okay, jag koncentrera dig nu, för den där kanske har pilbåge och kommer kunna ta ner oss och så. Jag tror det. Han har skjutit med en pilbåge så. Jaha. Oj, nej, du fick jag någon gubbe i ansiktet. Fick jag i huvudet. Jag mår illa. Vad betyder det? Jag vet faktiskt inte. Om de pilarna är slut för den där. Hoppas. Gud vad det klaffsas alltså. Ja du, jag har stängt av det ljudet. Jag skulle göra vad som helst för en pilbåge just nu. Ja, jag har pil. Han skriver hej i chatten. Jaha. Nu är vi bästisar. Ja, vi timmar. Tims. Vi cross-timmar. Har vi fortfarande... Nej, vi är inte i jump mode nu. Nej, nej tyvärr. Jaha, du bygger ovanför mig. Ja. Vad ska du göra där uppe? Ja. Hörru! Bebes! Nu är speedmining av. Disabled. Ja, du får vara där uppe. Ja. Vad ska du göra nu då? Ska du kasta ner någonting på mig? Hej, hej. Jag har pickaxe i alla fall. Han suttar slime! Vi måste gå ifrån älskling. Det här går inte. Vi går. Ja, ja, okej. Okay. För han kommer vara där uppe. Han kommer kasta ner slime. Vi kommer ramla ner. Fortune gas! Kan inte han skjuta på gastar och sen får vi blocket? Var är du nu då? Jag går efter dig nu. Efter dig nu. Jag är här nu. Ja, där är du. Ja, hej. Jag försökte splifa honom. Ah, ja, okej, okay, han skjuter med sin pilbåge. Yes! Så han har den helt enkelt. Han hoppar ner nu eller? Jag tror... Ja, där är han! Ja, han hörde någon som fick ont. Där borta! Åh, okay. Akta dig! Oh! Två hjärtan! Jesus! Jag gömmer mig. Ja, göm dig i huset. Jag låter han vara här uppe. Alltså, vilken jobbig! Och så kommer den där gastefulen också. Ja. De kan ju skjuta för de kommer nära. Mm. Gastarna. Var är du nu då? Taket. Är du på samma tak som han är? Ja, exakt. Jag är här uppe och tittar på han. Okej, okay, jag börjar få upp mitt liv igen. Det kan vi ska få så mycket problem med bara en. Exakt, men det är för att han är så jobbig på taket och har massa grejer. Jag kommer ner, oh, okej, okay. Klarar du dig? Ja. Jag kommer ner. Åh, jag trillar nästan i ett hål. Men jag vet inte varför han inte gör motstånd för. Jag dödade honom. Åh, gud vad bra, för jag visste inte vart ni var. Nej, han bara sprang. Där borta var ni. Akta alla hålen, för det håller jag på att åka ner i. Ja, du, det... Okej, okay, nice. Vad har du för chestplate? Guld. Kom hit. Där. Och sen om du vill lägga upp din hjälm eller något, jag menar. Det har inte skadat någonting på. Här har du om du vill ha det. Tack så mycket. Och sen grappling hook go bow, just det. Åh, trevligt. Och vad, till mu? Automatic bow till mu. Du får den här också för jag gillar dig. Åh, vad snäll du. En slime mod. Åh, vad trevligt med skada. En iron ingot också. Kan vi göra cheers? Ni dödade mig, skrev han nu. Ja. Vad sa du som dödade? Du ska jag alla ära faktiskt. Kimmy Power. Ja, alltså han gjorde ju ingen motstånd. Han bara sprang. Nej, jag bara precis. Slog honom. Jag blev glad för att jag dog av er. Vad kul att vi kunde göra din dag då. Men exakt det. Alltså man vill inte använda grappling hook bow förutom om man ska över till en annan ö, känner jag. Ja, det är farligt här alltså. Upp på ett hustak kan du göra det. Men då är du ensam. Ska vi gå upp på taket och bygga oss över det, skulle vi bara köra? Det är en mycket bra idé faktiskt. Mm, okej, okay. Bra idé. Vi vill ta mycket block. Undrar om... Jag har massa block. Oh, dragon. Wow, vad betyder det här? Vad gör man då? Vad gör man då egentligen? Vad gör Göran då? Bajskorv. Det är ett fel här. Ett får? Ja, det är ett fel. Jag ska putta ner det. Ska du putta ner det? Det kommer fåret ner. Hej, fåret! Bränna dig? Nej! Nej! Den brunnade! Jag har en ull, då kan vi göra en tredjedel säng. Ja! Nej, mitt får! Du såg det! Var han vill mörda, ja. Lucky rain, lucky rain. Han fick vad han ville för en hatt. Oh, häx! Nej, det var åsbergare. Hej då! Jag tror det var en häxa. Hej då! Dragon has left. Jag bara trillar ner här nu alltså. Oh, Blaze has inte left. Jag kan säga dig. Ah! Oj! Jag brinner, Kimmy! Nej, men det gör så ont i min kropp!
Oj, oj, David. Ja, nu i alla fall så kan man ju... Oh, ja. Hej. Åh nej. Corrupt vision. Ja, det är trevligt. Bison. Oj, oj, obsidian. Ja, vad säger de att hoppa över nu då? Ja, jag tycker jag går upp på taket. Yes. Och gör det nu. Let's do it. Ja, de är trasslar på en ö där borta. Vi kommer inte kunna nå... Är du här hos mig? Säkert fel tak. Där borta är de. Mm. Längst borta, ja. Hmm. Nej, vi måste komma över någonstans först. UHC-mode. Oh, men då kommer nej. Vi få ont. Alltså, vi kommer aldrig kunna få komma över, ju. Nej. Jag tror att de kommer skjuta pilar nu. Nej, inte vad jag ser i alla fall. Det är Wolverine, tror jag! Är det Wolverine? Jag tror det är Wolverine. Ja, det är han är cool. Ja, ja. Du är ledaren. Oj. Du får ta besluten här. Ja, kom ner, kom ner. De kastar pilar. Kastar de pilar? Ja. Nej. Den kom ju inte hela vägen hit. Han hade grappling bow, för jag såg en sån där block under hans fötter när han inte kunde skjuta iväg. Det var för långt bort. Okej. Då får man block. Alltså, jag tycker vi tar Ender Pearls. Följ mig. Jag ska försöka. Ja, yes. Huset, ser du mig? Kan man ju. Ja. Nej, jag bara kör. Jag kan inte det här. Det blir jättebra. Så. Jättebra. Yes, nice. Så här då. Oh nej, corrupted bajskorv. Vad sa du till vad? En corrupted bajskorv. Ja, det vill man inte ha. Nej. En vanlig bajskorv, okej. Men corrupted, nej. I know. Dissolving material måste hugga fort. Oj, nu gjorde jag 2 chestplates. Behöver jag chestplates? Nej, det behöver jag inte. Jag skulle göra block och så gjorde jag chestplate. Av då? Av järn. Så vi suttar ut dem där. Nu är det skit från himlen. Alltså det är så jäkla mycket grejer som händer. Ja, jag går ner. Ja, gör det. Jag vill inte vara med om det här. Nej, det här var hemskt. Ja. Jag gråter. Det låter inte som det. Nej, kolla vad är det där? Det är en ö full med Lucky Blocks. Aha, det är Lucky Island. Kan man säga. Island. Nu tar vi jättelångt här. Ja, verkligen. Vi håller oss, vi har ju tak om för huvudet i alla fall, så Vi ska leta efter dem där. You receive them. Jag bara får så mycket Ender Pearls, ja. Är du redo att hoppa en gång till? Nej, det är jag inte. Vad är det där? Okej. Jag tror att vi kan sikta in på det bruna här. Det är mycket brunt. Ja, på det bruna nästan. Ska se. Oh, jag kommer på taket. Okej. Oh, du klarar det. Du klarar det. Oh, det går bra. Det går bra. Jo. Men de andra vet jag inte vart de har tagit vägen. Nej. Jo, nu ser jag. De är på din ö. Våran ö, men jag. Fast den nedanför. Oh, jag kan automatic boa. Åh, ska se. Åh, skönt! Titta där, ja. Jag träffar inte den där pil, tror jag. Oj, nej. Sobivation! Kan vi bara få en lugn stund någon gång? Nej. Aj, det kommer sånt. En invincibility wand. Ja! Det är jag här med dig. Hej, det är jag. Det är du. Jag har alltid önskat mig Invisibilly. Invisibilly. Ender Pearl har slutat. Gris. Hej, Sabi. Två stycken. Åh, ja, nice. Var det en kyrkebox? Det bara blir. Var det? Nej, jag hörde på det. Ja, Skärtwand. Han är där nere, han är helt själv. Ja. Vi har inte slagit så mycket. Vi har slagit mot en person som var jättejobbig i början. Ja. Där, nu ska vi se. Ska du enchanta? Oj, jag klapp. Oh. Aj, bakom ryggen på en tuva växte en zombie. Vill du enchanta in ditt svärd, eller? Ja, tack. Vad, hur mycket levlar har du? Jag har 3. Oj. Snälla barn. Ja, men vad fan! Nu kommer han. Jag hör någon som slåss här nere. Jag ser han är i stegen här nere. Kom, bakom dig här. Okej. Okay. Oh, bakom dig! Jag vill ju mörda. Men det är ju en zombie där. Jag har en splash potion. Men jag fick en guldig zombie. Bajs på dig. Jaha, jag fick hans kläder. Han är här nedanför nu i rummet nedanför. Ja, det är så jävla mycket trassel. Så jag har fire sword och så ska vi vänta på zombie-invasionen först bara. Ja, det är bara en liten stund kvar. Exakt. Kyckling. Här är sista zombien, tror jag. Så. Okej. Okay. Nu är det klart. Okej, jag vill ha splasha honom. Lytra. Han är nere. Ja, jag har också splash. Poison.
Och poison. Ja, jag fick honom. Fick jag? Bra! Ja, han är nere. Yes. Jag ska också kasta. Ja, du kanske har. Oh. Yes, jag fick han. Ja, ja, ja! Fick han? Ja! Tjockifan, vi har hans. Ja, det hände inte mycket gott folk, men vi hade roligt. Det var spännande och trevligt. Det var det crazy as crazy. Lite annorlunda Lucky Island som snitt. Verkligen. Ofta så brukar jag inte ta med såna matcher där det inte händer någonting. Men nu får ni se vad som händer bakom kulisserna typ. Nej, men det blir bra. Tack Kim för att du var med.